Om jag vill så kan jag använda Netscape för att titta i FTP-arkiv också. Och jag skriver bara i adressen. Så loggar Netscape automatiskt in sig på servern. Och som ni ser så lägger den till då FTP i början, så jag behöver inte skriva i det. Och här kan jag då gå in i de här mapparna som finns och söka mig fram. Och på samma sätt så kan det hända att det blir en gofer eller någonting annat. Det kan stå news också. Du kan hamna i en nyhetsgrupp utan att du vet om det. Allt det här sköter Netscape åt dig automatiskt.